Tjena tjena! Vi är i Håfjället och i det här korta avsnittet ska vi prata lite om stavar. Varför man ska ha stavar, vad man ska ha för stavar och hur man använder stavarna. Nu kör vi! Vad ska jag ha för stavar då? Ja, vart åker du? Åker du off-pist eller åker du pist? Och skillnaden på stavarna däremellan är ju att åker du med en piststav så är den oftast lite lättare. Den har en mycket smalare truga, så den här trugan är ju inte till för att vara ute i off-pisten. Det är för att den kommer gräva ner sig mycket längre ner, den får ingen bärighet, utan den är smal för att den är på ett underlag som är mycket mer välpreparerat och hårt. Så därav behöver det inte vara en så tjock truga. Åker man och turar så vill man ofta ha en teleskopstav. Och en teleskopstav är bra av många olika anledningar. Inte minst bara för barn som växer, att man kan ställa om staven då från år till år. Utan även om man har den i ryggsäcken eller att man vill gå och tura med den. Ja, då vill man kunna ha en längre stav så att den blir lättare att gå med i djupsnön. Och sen när man ska preparera för själva åket så ställer man in den för rätt längd. Så att det här är en stav för dig som är ute mer i off-pisten än i pist. Och åker man nästan bara i pisten så ska man ha en sån här stav. Och vad ska man ha för längd? Ja, det är ju helt utifrån dig själv. Jag brukar utgå från att man har armen så här i 90 grader. Där någonstans plus någon centimeter upp till runt 3-5 centimeter. Jag har en stava från Salomon, den är 120. Och för mig så passar den här som handen i handsken. Så att utgå från er egen längd och sen ställer ni armen alltså i 90 grader så här någonstans. Och där hittar ni den längden ni ska på staven. När vi pratar om trugor ska man ha, så om du har tappat en truga eller ser en kompis eller någon annan som åker utan truga så säg till. Trugorna är jätteviktiga och det har att göra med att när man sätter i staven i en stavisättning eller man åker i skogen eller liknande, så att för att staven inte ska försvinna ner i snön så behöver man ha en truga. Så att åker vi och sitter fast med handen i remmen och vi sätter i staven och den försvinner ner, så kan det vara så att den fastnar. Så att vi råkar skada oss på något sätt i axlar eller arm eller liknande. Så att det är jätteviktigt med trugor. Ja, vi har pratat lite om vad man ska ha för stavar. Men varför ska man ha stavar? Jo, vi använder dem mer än vad vi tror. Inte bara till och från backen utan även när vi åker skidor. De fungerar som balansvikter i varje hand. Men också att kunna häva rotationer. Egentligen vad jag menar med det är att när vi är inne i en sväng och svänger så svänger vi oftast med hela kroppen. För den följer med i svängen. Och för att häva den här rotationen och komma in i nästa sväng så kan man stoppa in stav så här. Det gör att kroppen kommer att sluta rotera åt det hållet och att vi kan ha kroppen rakt ner i falllinjen och påbörja nästa sväng. När man stoppar i staven så brukar jag tänka att man har, ungefär som vi pratade om tidigare, 90 grader i arm,
och att man vinklar ut den lite från kroppen. Här blir vi ganska starka, så att när vi stoppar i staven kommer det hända ganska mycket. Så om ni kollar på det här klippet så ser ni vilken effekt en bra stavisättning kan ha. Här ska ni få se några enkla stavövningar. Och nu kommer vi in lite på hur man använder stavar. Då brukar jag tänka så här att man börjar med att man tar handen och stoppar den genom öglan underifrån och upp så här. Det gör alltså att när vi sen greppar staven så greppar vi den med tummen och pekfingret om vardera sida av öglan. Det gör också att när vi trycker iväg och ska staka så kommer vi knappt att behöva hålla i staven. Det gör också att om man skulle råka ramla och staven fastnar i underlaget så kommer vi kunna släppa den utan att det händer någonting. Hade jag haft en tvärtom, att vi hade haft öglan över tummen så här och det rycker till i staven, så kommer det bli så att vi förmodligen kommer vricka eller struka tummen. En till grej, när vi åker lift med stavar, tänk så här, är det inte självbetjäning, då måste man tänka lite extra på hur man håller stavarna. Jag brukar tänka att jag ska ha dem på bröstet. Får man hjälp så är det viktigt att vi har stavarna här så att vi med lediga handen kan ta bygeliften. Allt för många åker in och så har stavarna så här, och det gör att när liftvärden tar bygeln och vänder sig om så möts man av att man har ett par stavspetsar i ansiktet så här. Så tänk på det, var försiktiga, och nu värnar vi om våra liftvärdar. Så, det var allt härifrån Vemdalen. Nej, fan, Håfjället. Det var allt för den här gången. Glöm inte att ge en tumme upp på klippet och så får ni gärna prenumerera på Frias YouTube-kanal. Tackar jag för mig. Hej då!